Okej, jag är i södra. Vilken sida sa ni? Södra. Vilken squat? Southside. Foxtrot. Foxtrot. Southside. Da-da-da-da. Southside. Offside? Vadå offside? Southside. Ja, högre nere. We're from South Park. Ja. Den var kuken också. Ja, jag är gammal bara. Han verkar inte ha någonting. Vänta lite. Nu. Byte, 3, 2, 1, nu. Ja, vi kör väl delta på en gång då. Ja. Går inte snakea den? Jag plockade upp en kille på vägen. Jag är framme snart. Nu landar ett plan på er. Där är du den där buggen. Buggy all night. Jag märkte att man kan lägga upp YouTube-klipp privat. Ja. Det har jag gjort, olistat. Ja. Jag brukar reporta, brukar göra det. Och så skickar jag bara länken. Ja. Golf går ner. Ja, så missar. Ja, in i. Nej, du kan nog laga, du kan nog... Aj, nej, igen, det är sniper. Till vänster om. Jag fick han. Jag lagar det. Inne. Foxtrot! Foxy! Du har en... Är det en tank? Ja, det är en tank. Nej. Här kommer en sten. Vänta, vänta. Ah. Ja, nu åker jag. Nej, jag är inte nu. Jävlar rör jag i det. Kappa delta. Ja, kappa dem. Nu är på. Oj. Oj. Labb höger. Sten har nog lite problem nu. Skydda sten. Var är han då? Ja, du är där, du är inte i vår skåd. Nej, jag såg den. Vilken skåd är ni? Deltat. Oj, där var en labb. Ut i vattnet. Akta minerna. Två miner till höger. Jag vet, jag låter dem vara. Du har en tank på bro till höger om dig, vet du va? Nej, men jag vill åka. Men alltså, jävla sköld. Tanken är bakom sten, du ser den. Ja. Vi har den. Ja, men då går vi golf då. Jag har tagit golf igen. Ja. Oh. Ska de få panik när de...
Jag tycker att jag satte på skölden i lagom sidan. Ska jag laga nu eller? Ja, gör det. Snabbis. Inne. Vänster. Vänster. Ja. Under bron är det troll. Över oss. Över? Ja. Jävlar. Där. Han missade. Han missade, gissa. Det fick jag. Ja, vänster. Ja, nice, han rammar honom. Ja, du kan laga här. Jag håller ett öga. Inne. Nej, det är Lysander. Alltså, han kan ju inte vara så här på mig, men med tanke på att vi gav honom. Alltså, ja. Han är fortfarande, han hoppar ju fortfarande in i vår skåd varenda gång. Han gör det. Ja, jag verkar inte komma. Där nere har vi en. Där har vi också en. Block. Talas. Men gud, det. Tror du så tjock, eller? Ja. Bara fatchar med min tank. Ja. Okej. Okay. Jag har en rysk tank. Jag går på det. Ja. Jag menar alltså typ om jag får med Abraham så här är ju som att köra en gastric bypass. Nej, ja, gastric sleeve kanske mer. En bakom oss. Han är död. En här borta, vänster. Där, han är död. Kommer en helikopter. Ah. Oj, tre pers fick jag. Du bara snodde alla mina kills. Jag prickar tanken, jag gör massa damage. Du bara snodde alla mina kills. Ja. Men snodde du min kill. Ja, okej. Så du har fortfarande 4 kill, 5 kill mer än mig, så... Vi åker väl över till andra sidan då. Jag vet inte vad vi kan inte göra här. Ja, Delta. Charlie, Delta går ner. Ja, Charlie, 2, men Delta tror jag vi kan ta... Jag vill ta... Såg jag. En tank till... Men alltså jag orkar inte med admin som pratar med här några. Ja, nu dör vi. Goodbye. Ah.
fan blåser det så? Aj. Var du själv? Nej. Jag är död nu. Goodbye, ja. Sweet belt. Allt som good tea. Vad är det för te? Är det med grönt i? Nej. Fan vad tråkig du är. Vadå? Nej, jag har inget grönt. Jag har bara svart te. Jag ska köpa de här Lipton-teerna. Jaha. Är det en sån här teare? En teare? Jag vet inte. Jag dricker inte... Eller ja, ibland dricker jag mycket te. De brukar köpa... Det är en snubbe i Borås nu som har blivit beviljad marijuana som smärtlindring. Ja. Och röka. Han är typ den enda i Sverige som har det. Gissar vi tappar allt nu. Vad är det för speciellt med Bravo? Liksom, eller att det är någon... Jag vet inte om Cruise Missile finns där. Kan du ha? Jag får mig att du behöver kanske Bravo för att göra för att skicka Cruise Missile. Jag tänker om det är något sånt typ. Jag vet inte. Sånt, jag önskar bara att de kunde stänga av commanders på den här servern. Ja. Men lite gött är det ibland att ha en commander. Ja, men inte på Caspian. De brukar ofta ta den mitt flaggen och då får man alltid... Kolla, Man of Wealth kommer in också. Ja, var är Man of Taste då? Han kommer nog strax efter. Det är det jag säger, det här har blivit nya hangoutet. Eller kanske inte riktigt, så, men... Jag har inte gjort något. Nej. Jag har inte evidens. Ah! Du kan inte bara stanna sten! Det är inte bara så sten. Nej, det var orm. Det var en orm. Fuckan! Alltså, det är någon... Någon flam där borta. Vad sa du? Så flam. Dö inte sten. Nej, men orm. Eller sten. Eller båda. Liksom. Ormsten. Dö inte ormsten. Så då har du sagt både A och B. En stenorm. Stenorm, ja. Oj! Två loves. Ja, ah, det är Christmasen som är på B. Jag suppas. Ja. Lagade bakom ett fallet. Ja. Han är död, det var ingenting. Jag tror jag ändå behöver laga nu. På andra sidan kanalen. Där är en mortar. Laga kanske? Nej, jag tror det. Vi kan testa. Ja, vad fan, inte långt ifrån för det är fyrhjulig. Heidelberg. Where's that? No idea. Ja, oh, där är den där. Jobbiga tanken. Ja, den som ligger i... Nej, vi inte fastnar här. Har du skölden? Ja, jag sköldar redan utfallat. Är att det är ett land emellan. Han tänker väl att det ligger nära Tyskland. Det är ett land emellan. Jo, Frankrike, Holland. Ja, men han bor ju i Tyskland. Ja, det är inte ett helt land borta från... Men om han bor i norra Tyskland så är det ju nära Danmark. There is an enemy machine
Det är inte ett land emellan Tyskland och... Ah, Frank- Danmark. Frankfurt. Ja, det är inte så långt ifrån Danmark. Det är inte ett land emellan. Hur tänker du nu, Sten? Det är två länder och ett hav. Det är inte två länder och ett hav. Tyskland gränsar ju fan till Danmark. Va? Jag undrar dina tankegångar, jag är mest nyfiken. En tank? Nej. Jo, det är fan en tank där. Vi väntar om det också. Och lite längre ner på väg. Men du ser det i vattnet. Akta tanken, kommer här nu snart. Vad där? Åh, jag träffa. Nej, jag prickar inte igen. Fan. Sivor. Ah, bakom mig snälla, bakom mig snälla. Nej, jag prickar, visade mina skott värre, annars hade jag tagit honom. Jag var helt förvånad att jag prickade. Första? Ja. Ja, jag kan laga. Jag bara chansade. Ja, ja, men ibland ska man ha tur. Inne. Varför? Ja, jag vänder mig så vi är bra. Där tyckte jag såg någonting vid Echo. Ja. Var inte fyrhjulingen där? Ja, kan nog vara vackert. Du ska ha någon till vänster om dig. Det är mycket till vänster om oss. Ja. Det kommer ändå. Attack helikopter höger. Den går inte tillräckligt lågt. Hjälp! Du kan laga. Jag står ju så jävla... Jag står visserligen bra till när det gäller flyg, men så fort de får se vagnen så ligger jag risigt till. Den andra killen är ny, va? Ja, det är han. Han är längre fram. Vi har poängen dock. We want them points, then we can kill him. Ja, på bro. Tror jag, fortfarande. Jag tycker det var en ganska snygg flick faktiskt. En till där. Jag måste ha en beacon. Vad fan det jag misstänkte. Det är bara väldigt sällan man ser någon mitt ute ingenstans liksom. Jag ska nog sätta på att göra ett makro som tar upp allt och de bara skriver saker snabbt. Liksom. Skit på dig, Sten. Han tycker inte om dig. Men alltså... Nej, jag missade. Jag missade. Birken var inte alls på sig. Va? Vill du kula in? Nej. Jo, jag tror det var han som hette Oliver, va? Time. Missa. Love, love till vänster. Jag tror inte den har sett mig faktiskt. Jag testar att göra en sån här. Sneaky, sneaky. Han är framför dig. Love till höger. I've spotted an enemy vehicle west of your location. Nej, inte ens spawnpickon där. Tada! Hello! En skjutande av! Men gör det! Du kan laga. Ja,
Ja, det är en tank vi kör den som jag försöker ta. Inne. Där är en till tank. Där är en tank. Ja. Ställa träd. Jag pillar ner i bäcken. Jag måste och backa ända till spån för att komma upp igen. Tank på kan laga. Sorry. Jag skulle gått rätt igenom. Hade jag tänkt. Ja, men, jag förstår inte att du skickar liksom in sender på där vi har i själva punkten. Det känns lite onödigt kan jag tycka, men det kanske bara gör. Ja. Det är mycket roligare att göra sådär. Jag har blivit ganska duktig på det faktiskt. Ja, jag märker det. Det hjälper att ta tow ibland också. Det liksom är brukar inte. Ja, jag till. Såg. Helikoptern ner. Var det våran eller deran? Det är faktiskt. Jag ska när svenskan är bra om du. Jag ska det var någon var bra svenska när man frågar om det är våran eller deran. Jag sa inget men jag tänkte. Helikoptern ner. Ja men den går inte ner, den går upp. Nej. Jo, den går upp. Nej. Ja, nu går den ner. Ja. Men den gick det. Upp. Ja, den gick upp, ja. Den tar ordman. Ja. Borde jag se bara? Jag tror att de måste ha åkt ner eller något. Ja. Får hoppas på det. Love. Oliver, jag tror det är hans sajt, men han var ganska stel. Vilket? Jag kommer här nu försöker sätta ord upp mig samt mina poäng när jag capturar, men jag säger nej. Helikopter. På andra sidan cisternen. Ja, så du väntar på. Hör dem, men jag ser dem inte. Nej, jag missar. Oj, oj, oj. Nej, ja, fick du killen också? Ja, båda två. Nice. Nice. Det är ju typ så mycket kills som jag. Ja.
Ja, där har han lav till. Varför fortsätter han att skjuta? Jag fick en kursmissil på sig. Jag tror inte han tog det. Kasper, är ni igen eller? Ja, jag ska eventuellt sticka efter den här rundan då. Ska du inte vara med och spela ikväll? Jag ska inte spela med polare, jag har inte spelat på länge. Ska köra lastbil. I'm going tracking in America. I'm going tracking in Montana. I'm in America. Oh, jag klarar mig, jag klarar det. Åh, jag måste bara spara det där, jag gjorde en kullerbytta. Ja, jag fick med en stock kvar så kan jag laga åtminstone. Ja. Ah, in igen, en har sköt på mig. Helikopter bakom. Helikopter! Ja. Helikopter! Där var han, han är... Ja, det är lugnt. Så orman på det. Alltså. Oj, det är mycket folk här. Gör du beredd. Lav också. Död. Är det fel? Ja, det är sjukt mycket folk här. Ja, jag får 3 pers. Jag lagar lite när vi är BO. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Det behövs inte. Du var inte fullagad när jag... Jaha, men laga då. Gör det snabbt. Spana där borta. Död. Oh, vänster. Jag är bakom oss. Jag slår liken på Gustav för att de är... Toppen. Han dog. Toppen och snoppen. Det är det som gör susen i musen. Nej, det var ju såsen i påsen. Vad sa du? Snusen i musen? Nej, toppen på snoppen, det är det som gör susen i musen. Nej, det är ju såsen i påsen. Boom! Jag har en helikopter bakom oss. Han stack fort. Hur många fick du igen? Mycket. Nej, jag fan. Ah, åker ner, åker ner. Ah, jag fick han så skött på oss. Nej, åker ner då. Fick du båda? Japp. Jag vill inte vara här. Det här är ingen safe spot. I don't like this, I don't like this, I don't like this. I'm going away. Away! Run! Run away! Run away! Inkommande! Ah, save me Hans! Laga mig snabbt! Aj, alltså du får hoppa in. Hoppa in. Jag är död. I'm very dead. Jag fick en... Åh, save me. Okej, laga här då. Jag tror inte vi har så mycket annat val. Halva nu. Aj. Jag är inne igen. Men fortsätt laga. Jag behöver lag. Nej, okej. Okay. Shit vad mycket de har där. Inne. Kan, laga. Jag kan inte åka nästan. Nej. Död. Nu måste jag åka. I will back away. Hopefully not die. Don't die please. Japp. Hjälpe. Är det vi som är squad alfa eller? Ja, nej, kör. Nej, det va? Delta. Listen
golf. Ja, men det är våran. Är du golf? Ah, nej, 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 nej. Okej, okay, två kullerbyttor idag. Ingen problem. Noll. Det var så något rekord. Ja, jag är lagad. Jag kör. Fan, det där transporthelikopter försökte verkligen ta där. Nu kommer det till attackhelikopter också. Ja. Åh, oh, det blir låst, det blir låst. Se vad han är. Det där var en attackhelikopter, tror jag. Ja, han exploderar. Snik ligger lite snik där, måste jag säga. Fick en helikopter och 3 kills alldeles nyss. Ja, jag såg det. Lav där borta, men jag tänker vi kanske kan ta den här lite snabbt. Ja. Vem är det som flyger? Ja, ah, Alessandro flyger. Vänster. Nice, det går bra för dig. Vad ska jag säga? Ja, det är inte fysiska. Det var långt bort och luck. Snake fighter, 20 killstreak. Fram till höger om oss. Det är våran. Det är våran. Kolla kartan. Ja. Wee! Tank på delta. På delta, på bro. Det är en lav, men okej. En har hoppat ur den. Ja. Han har hagen där uppe, va? Ja, jag tror fan det. Ja, det gör de. Nej, jag kan inte. Han väljer target precis där nere. Ja, jag vet. Jag vet. Jag vet. Vi försöker jobba på det, men de är uppe i en lav. De är lite svårt på oss att ta. Han åkte ner någonstans. Vänster nere, vänster. Ja, jag vet, men jag når dem inte. Nej. Och så har de... Oh my god. Okej, okay, vi åker bra. Så kommer han kommer till... Oh, han missar den taugan alltså. Ingen anledning för mig att hålla mig kvar där, utan jag åker någon annanstans. Jag är uppe där. Mm, jag såg att det är en lav där. Jag tänkte jag skulle ta den. Squad,
Disabled. Död. Tank. Helikopter. Helikopter Bravo. Helikopter Bravo om du kan hjälpa mig. Ja, den är död. Never mind. Tack, tack. Tack, du kan laga. Vad fan är det som tar? En till lav. En till lav här. Precis över mig. Ja, inne. Laga. Ah, den åkte ner precis när jag sköt. Ja, det är jävla typiskt. Oh, inne. Ah, ja, det borde vara tomt nu. Borde vara. Helikopter igen, Bravo. Bakom bergen, den åker mot oss nu. Missa. Efter aktiv skölden. De tog vi mig. Jag skjuter på den. Jag backar igen. Snyggt, vänta nu. Laga här igen då. Det är tank på väg väster, vänster sidan. Inne. Tank fighter, 25 kills. Ja, jag har fullt med folk på G som bara är ute efter mig. Tyckte jag såg en tank, jag kan ha haft fel. Jag tyckte jag såg en tank på kartan. Ja, de kan på B. Ah, där är tanken. En tank. Alltså, du skulle behöva ha någon sån där typ filter på grejer framför dig. Men det är våran som sköt. Ja, kör en pyttesnabb lagning. Framför dig, Lav. Framför tanken är Lav. Ja, där. Fan, gjort den där. Vi kan laga. Jag sätter på skölden här. Nu är jag bakom dig. Ja, ah, nu kommer en... Kommer en jet på mig nu. Aj, död igen. Aj, kanske inte. Okej. Okay. Jag håller på. Det är lugnt. Ja, ah, det är lugnt. Det är ingen här. Jag vet inte vad som... Kommer flygplan igen. Inne. De tog något annat. Och ett älta då. Ja. Skilled mechanical. Jag måste akta mig nu. Jag väntar av dig två stycken. Fan, låser den ifrån? Ja, killa sist på en av dem i alla fall. Där såg jag något. Ja, där såg jag något. Där såg jag något. Helikopter, delta. Oj, tank. Laga bakom. Jag vill låsa här, jag kommer dö. Hej då. Väl. 49 KS. Det är helt okej alltså. Ja, jag tycker också det. Väldigt tajt. Ja, vad fan är röv? Oh God, jag orkar inte mer i sten. Oh, alltså, vad fan? KS, jag sparar det där.
Jag lägger upp den sen, jag sparar dig. Oh my god, jag orkar 49 inte. 49KS, inte så dåligt. Och så kommer han i röven. Han sa det såhär, han sa det helt utan emotions också. Ja, oh, fan i röven igen. Det är som en sån där... Din död, han död. Det är som en sån där erfaret bögpar som bara kommer att bara, ah, fan i röven igen. Ah, ja, okej då. Det är okej den här gången. Same old, same old. Ja, men typ. Ja. Ja, vad jävligt jämn match, men jag tror vi förlorar nu. Ja, det tror jag också. Ja, det tror jag. Bara Snake hade varit lite bättre så. Mm, jag tycker jag. Han är 3-1-0. Han har 31-0 liksom. Jag skyller mer på dig. Du borde ju ha mer. 21-19, du borde i alla fall ha 30 tycker jag. Jag springer ut och leker. Jag sitter inte i någon spiggelsmaskin. Nej, och så skyller du på Snake som gör sitt jobb. Vad sa du? Inte okej. Jag springer runt och leker. Jag sitter inte i någon fikusmaskin. Vad snällt. Nej, nu blir han bannad. Vem då? Lysander? Nej, Sten. Inte okej. Ja, nu börjar jag med den jävla sofflamsen också. Kukjungar. Nu var de verkligen ute. Har du dött nu? Ja. Sten dog. Fan också, man påkörd av helikoptern, ja. Av en tom helikopter. Bakom har du en, C4. Ja, du fick en. Roadkill, roadkill. Laga. Nej, ja, det hinner. Vi får bara rusha, vi får bara rusha. Bara ruscha. Vi hörs. Jag sticker. Det gör vi. Hejdå. Hejdå.